Hej, detta är Nejberg från Svea och nu ska vi titta på vårt senaste krig. Ja, vi hamnade då i krig mot en klan som heter Team Karma. Som ni ser blev det ett jämnt krig. Men ja, det är fortfarande rätt stor skillnad i procent, 95 versus 88 då. Om man ska vara riktigt ärlig så var det inte en av våra bästa krig. Vi hade flera stycken Tannonier som inte riktigt var freestarade. Men ja, så blir det väl skylla på sommarsäsongen. Jag kan ju se här 14 stycken freestars, 5 stycken two stars och 1 stycken one star. Ja, men det likväl var det en vinst. Vi kan titta här. Här är vi då. Ja, typiskt en anti-2-bas. Det är ju, där det är knepigt att göra funnel. Det är svårt att få in trupperna in i mitten. Och när det är så stort avstånd. Nu ska vi se här. Tanken var väl egentligen att finna lite mer wallbreakers och locka clan-castle där. Men det, ja, det gick väl ingen vidare som ni ser. Så nu funderar jag ett tag på vad jag skulle göra. Ja, då började min Arch Queen Walk här. Ja. Det är ganska naturligt val på den här typen av bas. Lite skeletons här som... Och här kommer väl egentligen första felberäkningen då. Jag trodde att... Ja. Att Arch Queen skulle gå vidare här då och sen in. Jag sprängde upp, men det gick inte så bra. Så nu tar det en massa tid här. Ja, det är inte så starka murar, så det gör inte så jättemycket, men det... Ja, nu kommer vi snart innanför radien. Jag hade räknat med att... inte skulle behöva locka med några hoggriders och sånt där. Nu, här kommer de då. Drake, tre ballonger. Det är, lägger man rage, poison. Får vi se vad som händer där. Ja, då var de nere och då började vi fas 2 här då och då ut med en golem, bowlers, barbarian king. Nu gäller det då att spränga in saker och ting här. Nu ska vi se om sultanförmåga är typ 0. Och ja, det handlar ju om att skapa en funnel här då. För Valkyrie som ska in här nere som vi sprängt upp lite fint. Så där ja. Och offrar Barbarian King. Healers verkar vara inne i röran här. Hjälper till lite grann. Släpper med 2 fingrar. Boom. Bomb. Ja, lägger man en rage här bara för att få in dem fort då. Det mesta kommer in. Ska snabbt lägga en till rage och en heal. Warden ability. Och ja. Nu har man sina 2 stjärnor i alla fall. Sen får vi se vad som händer. Det är ju Valkyries har ju då healers efter sig. Vården. Och här släppte jag då en vissad för att kunna rensa lite grann. Valkyries rensar resten här då. Och det var rätt nära tidsbrist. Men med ett par sekunder kvar så trillade det 3 stjärnor in i alla fall. Nu ska vi se här då. Här... De hade flera baser som likadan ut. Varför gör man så? Jag vet inte riktigt. Då lägger vi den vissa där. Och en goblin här uppe. Han har ju då sina elixir storage i hörnen så här som vi ser. Att skapa en time sink. Ut med sin Arch Queen. 4 healers. Standard. Och ut kommer då en drake, 2 ballonger. Jag lägger poison tidigt här och så, ja, det är lika bra att lägga en rage. Lite jobbigt med drake och ballonger mot Arch Queen. Då börjar vi fast 2 här uppe då. Golem, Barbarian King, Wizard. Sen lite diverse bowlers. Kommer där, ja. Tanken var då att jag ska spränga in de här då. Och här blir det då Barbarian King versus Archer Queen. Här har vi sprängt in dem. Oj, ja, det var en ballong som jag inte fått ut. Ja, det
Så det går, här kommer då Valkyries. Den sista truppen som är kvar. Och min funnel är precis så bra att jag finn hälften ungefär. Andra hälften går runt. Har två jump här då och en rage. Jag vet inte riktigt. Jag borde dragit med Barbarian-ability här samtidigt som Warren ability. Det är oftast ett bra sätt att skydda trupperna. Barbarian står skyddar trupper. De mättar multifärden och så att säga strålarna. Så nu ser vi så att alla mina Valkyries dog. Det är ju inte så bra. Du brukar ofta sluta med två stjärnor. Men ja. Archie Queen. Några goblins. Och en wizard. Fixade biffen här då. Och en healer. Nej, ja. Ibland har man lite tur. Får det bli så. Men här är vi 74, 96, ganska bra. Pilotta 99, ja det var en stjärna, men inte så bra. Ska vi se här. Den här attacken är ganska nöjd med faktiskt. Det är ju nog två bas där. Det är, just det, när man kör Arch Queen Walk och Guvahu då. Det handlar om hur många Hog Riders och hur många Valkyries ska man ha. Och hur mycket trupper behöver vi då för att skapa funnel och rens. I det här fallet så valde jag då att använda många Valkyries och få Hog Riders. Egentligen så är jag om en attack här då. Som, det är en alltså, upprensningsattack som Linus Ola gjorde. Hans Arch Queen gick fel. Jag tyckte det var en ganska bra riktning då. Så jag styrde den här faktiskt dit då. Ser vi då hur mycket man kan göra med en vissa då, en minon här. Så där så behöver vi fast två här. En golem. En giant. Vad tog jag den för? Ja, lite wizards. Och sen så Barbarian King. Och en bowler. En drös med Valkyries. Ska vi se här. Jag väntar bild här för damen. Och nu frågan är, ska man ha två jump, en heal? Ska man ha en jump, två heal? Jag vet inte. Jag valde två jump här. Jag lägger mina Hog Riders här, tar flanken. Så att jag får hela sidan klar. Kan man då börja rensa ena sidan. Det är ganska praktiskt. Så här, oj, vi hittills utskjutna här. Och nu jobbar ju då Hog Riders och Valkyries i synergi. Barbarian King. Bill TV gjorde inte så mycket där. Tänker man att han skulle banka igenom mig. Han springer bara runt. Ja, här. Rensar han lite. Inte så mycket kvar. Där. Ja, det är ju... Kul. Oj, jag missade 99. Ja. Ja, så blir det ibland. Det är lite bättre, 100. 1%, 1% skillnad. Och en stjärna skillnad. Lite Arscreen Walk här. Rakt in i röran. Front on, så att säga. Han bara inte ett hörn, utan det lika bra. Vet man ju vilka defs som blir skjutna i alla fall. Det är inte jättenoga vad de går efter de gjort huvudjobbet. Det vill säga skjuta ut lite def. Och framförallt hör ihjäl klankasseltrupperna. Det är ju så att i en fresh hit så... vet man inte hur det finns klankassel. Och det enkla sättet att minimera den risken. Här är en giant healer walk. Ganska... intressant tilltag. De flesta brukar typ säkert 10-14 giants när de gör så här. Men varför inte? Ja, det kanske räcker med en giant. Ska man ha lite Valkyries här istället. Nu går allting ihop här i mitten och så utkommer bowlers från Clan Castle. Lägger en rage på allting. Det blir väldigt kraftfullt.
då när allting strålar ihop. Han lägger en till rage direkt. En bra punch-attacken. Det är ju... ska vi se här. Borde bägge expos gå ut ganska fort här. Det är egentligen... Okej, hoggar vi flankerna här uppe. Han har bägge heroes abilities kvar. Healers lever. Bowlers rakt in i mitten här. Det är ju då... Ja, det brukar vara en... Då brukar det liksom inte bli så mycket kvar i basen. Ska vi se här. Jag kan snabbt spola det här. Men det är en ganska kul variant som Thea gjorde här. Han berättade att han över den här ett 5 gånger i med friendly challenge. 7 stycken healers är ganska ovanligt tilltag då, men ja, det är inte så dumt. Ska vi se vad Linus Ola hittar på här. Ja, här är vi nog Tunnel 9,5. Det är en väldigt kompakt bas. Ja, det är ju maxade Tesla här. Lockar. Och det här är ju liksom en minidrake, en vanlig drake och en ballong. Då använder man inte... Då kan inte minidraken få rage då, så att säga. Eftersom det finns andra flygtrupper i närheten. Där ja, de är uttagna. Nu är det egentligen bara köta på den här basen. Det är ju inte så mycket liksom som kan stoppa den. Det finns inga grejer till bomber eller... Det är... Så att... ja, vad ska han göra nu då? Han börjar här borta. Han låter... Ja, nej, men det är min drake för lite funnel här. Så inga jump, utan här gäller det Vans Valkyries. Det blir svåra seblarna. Okej, nu kommer hoggningen här då. Jag tar ena flanken. Så hoggrider sedan änden. Verkar det sig andra, och däremellan kommer då Ars Queen då som köttar på. Det är ju ganska det är många attacker ser ut så här idag. Man har bowlers i Clan Castle. Lite Valkyries, känner Ars Queen Walk, han har minidrake för funnel och så vidare, så vidare. Ja. Kul att se att spelet utvecklas av lallarna. Jag vet inte vad det här för bas det är nu, men då kör han ju då Giant Healer, Hog Riders och Bowlers förmodligen. Ser vi då att Giant så bankar sig in här då. De tar mycket stryk här, kanske lite väl mycket. Det börjar dags att lägga en Rage faktiskt, det påstå. Han lägger Poison först. Och där kom Rage då ganska sent. Jag föredrar att lägga Rage då på som täcker healers. Healers Archer Queen. Det är viktigast. Men man får lägga den lite framkant så liksom healers åker in i Rage här. Så jag är ju faktiskt här. Så. Ja. Jag har fått in allting i mitten här. Och det handlar om att se hur mycket där bröt de igenom. Och Gladys är ju på här vid kanterna. Ars Queen i mitten också. Och Riders tar flankerna här. Han är ju 2 heal kvar då. Det ser nästan ut som att man inte skulle behöva använda dem. Oj, där kom en bomb. Ja, det är lika bra att lägga en heal. Vad snabb han var. Oj, en till bomb. Det fanns skjutit ut healer här. Ja, det är ju...
Det handlar ju mycket om att få med sig allting inom en attack, typ en attack. Så det är lite dumsnålt att snåla med truppen för funnel. Det kan också kanske inte helt optimalt att gå in via hörn. Man får väldigt försiktig med det. Det är tänt och saker och ting bara går runt då. Man kan gå in via hörn, men om man under vissa förutsättningar. Ska vi se här. Ulf. Ulf kör ju då hur kör han? Golem. Han dödar klankastetruppen och Tann och Lotta. Ja, varför inte? Blir man av med dem. Kan man locka så. Framförallt så blir det så att man slipper oroa sig liksom. Man slipper in Valkyries, det är bara att på här, ser vi liksom. Vi ser motorväg rakt in här. Det är bara att kötta. Vilket den gör också. Sakting sprids ganska duktigt här. Lägger Rage. En himla fart på Valkyries. På olika håll. Ska man då heal. Som ni ser, det är ju, ja, det är kul att se att Ulf sätter en 3 stjärnor. Hoppas på fler. Det handlar egentligen om att ha lite tålamod. Inte vilja så mycket. Ta en sak i taget. Pröva trupperna. Friendly challenge. Lite självförtroende också. Men det är sådär. 3 stjärnor för Ulf. Mer. Oj, till 3 stjärnor här har vi Rickard. Det var det var. Tann 8,5. Jag tror det var Lex som körde den här attacken. Här också. Jag kan se vad han gjorde för något. Klassisk hoggning. Det är lite speciellt där med Tannol 8, låga Tannol 8,5 versus andra Tannol 8,5. Han har låga heroes. Man har inte maxade trupper. De flesta skaffa max hogs då, det är bra att skaffa fort då, så att säga. Nu ser vi det här golems är level 2, så att de dör ganska fort. Man kan dock ta en maxad golem med klankastel. Men det är ju så här att då möter man ju då, man möter ju samma klankastel-truppe som alla andra gör. Det är ju besvärligt. Det man slipper egentligen är ju mest expos, så det är ju... Ska vi se här, haga lite circle, 3 stycken här. Skulle ta flanken, röda Horse Queen. Fortsätta lite grann, ganska metodiskt. Golems här uppe, borde man släppa lite Hog Riders tycker man ju. Oj, boom, bacon. Men det är ju inte så mycket med bacon. Man har tillräckligt mycket med Hog Riders. Man kör en Stone Goho, haga circle, det är, ja. Det är bättre att ta såna här dubbla giant bombs längs med istället för liksom springa rakt igenom bredsidan så där. Men då kan man någonstans klara sig med en heal då. Framförallt om man lägger lite innan med det. Men det går ju ganska bra ändå. Ska vi se här. Ja, den är 2 heal kvar då. Det är ju vi ser då att man har lite rutin på det här. Alltså lägga dem där i mitten, lite förnedrande. På Team Karma. Ja. Jag vet inte hur många konton Läck håller på med. Jag tycker han dyker upp lite överallt. Nu ska vi se här. Och vad är det här? Det är då Illuminati som ska göra en Goho. Och det är rätt kul.
En Fester Tannen 8 kör oftast masshuggningar. Man kör med en Goho. Ja. Nu kan man ju då. Använda. Kan man ju då gå in i basen lite grann så här. Playa lite mer. Barbarian King och lite Wizards. Träga lite Giant Bombs. Ska vi se. Där är draken utslagen. Man kan alltså lägga en golem då. Sen drar jag efter den. Nu valde han gå in här då. Ser vi då han jobbar upp en funnel. Och så springer vi upp. Den här lilla kalankamuren. Och in kommer hans Barbarian King. Ska vi se vad de här trupperna är på väg någonstans. Här kommer flera wallbreakers. Det är ganska avancerat. Det är läskigt att spränga så här långt in. Jag som Tannen 9 och som Tannen 10 är ju. Ser lite Circle Hogs. Och där spränger han då Gant Bombs. Då kan han ju då hogga mycket friare. Mindre risk för fail. Undrar var de andra Gant Bombsen var någonstans. Ja, jag vet inte. Ja, det var en till kanske. Ja, två stycken. Men det är ja, kul med Tannen 8 som kör Goho. Tycker det är bra. Viktigt att man märker lite grann så här Tannen 8 som bara kör lite Goho. Det är Govalo. Och sådär. De brukar oftast vara. När de har maxat ut sina trupper är de oftast redo för. Tannhål 9 uppe till Tannhål 9 då. Här är vi då flippan. Vi ser någon masshågning här. Jag tror han var på semester någonstans, körde på mobilen. Det är, varför inte köra masshågning på den här basen nu? Den ser ut som den gör. Den. Oj, där är väl lite bomber. Bomberna ligger längst ut så här. Ja. Kan man ju då hugga dem så här. Det är viktigt dock. Ja, nu har ni inte poison till skeletten då. Men ni ser att de gnager på hoggröjdes ganska mycket. Och, men det gick ganska bra ändå. Då. Så, det var allt för mig denna gång. Tack för att ni lyssnade och på återseende.